Roskapank i första baren. Här är Fylle, Pippe, Karin och Anders. Nu ska vi fara vidare. Vad ska vi få till nästa? Till nästa ska vi. Vi har det i kik. Jo, kulla. Nu är vi i bar and café Mr. Dan, nummer 2. Och vi ska veta en shot. Vi börjar tappa sin plånbok just. Så vi är lite såhär, ni kan höra om vi ska få tillbaka eller inte. Så vi får se. Vad är vi på väg? Stockman. Black door. Vi blir av nästa spara på sig. Vi är i Black Door. Vad du hittar, Vive? Vad jag hittar? Min plånbok! Jo, man har min plånbok. Jag ringer mamma till mig. Okej. Och vi är hej, mamma. Yes, I am a Finnish skier from 80s. Moi, vi är Kronohagen på en bar som heter... Vad heter Marian Helmi. Marian Helmi. Marian Helmi, okej. Okay. Heta en öl. Vi har fått ett kvitto som är så här långt. Hur många har vi kvar efter det här? Jag tror vi har bara en. Du tror fel, vi har två. Vi har två, okej. Okay. Då har vi två kvar. Hur är läget, hej Karin, hittills? Bra. Alien! The Moon! Och vi ser vad jag lägger hittills. Alltså det gäller bra. Men vad har vi för bara kvar? Och sen? Yep. Yes. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand.